Ett med naturen. Ett program för hela familjen från Sveriges Television kanal 1. Låt fantasin få vingar och avnjut torsdagskvällarna på exotiska platser. Säsongens första program, Vildmark för alla. Ett möte med klippiga bergen. Atleten Gordon, 18 år, dör i en dykolycka. Djupt sörjd av Jason. Men många verkar inte överraskade. Under vilka mystiska omständigheter dog egentligen Gordon? Jesus. Och är Kirk inblandad? Jason förstår ingenting. För svenska pappa Anderson är det endast ishockey som gäller. Och sonen börjar tröttna. Och hos familjen Williams börjar det knaka i fogarna. Det händer i Northwood. Ettans nya ungdomsföljetong. Kärlek och dramatik i en liten förort till Vancouver i Kanada. Tisdagar 17.25.